så var den äntligen här, kanelbullens dag. Det här är Börslunch. Där ute delas inte kanelbullens glädje utan marknaden. Utan börsen är ner 1,13% när vi kollade nyss. Det har svängt även på räntemarknaden. Bland nyheterna märks förstås MQs rapport. Även Kappahl dras med i klädfallet. Avanza fortsätter däremot att rusa. Har klättrat över 10% på 2 dagar medan konkurrenten Nordnet har allvarliga problem. Ja, och vi är också extra glada, för idag har vi med oss Niklas Wellfelt och Günther Mårder. Första gången i Börslunch, i alla fall i det här formatet. Det stämmer. Välkomna. Tack. Tack så mycket. Vi börjar med direkt att gå till MQs rapport som vinstvarnade 17 augusti. Men idag rapporterar de ett ännu sämre resultat än väntat, kan man säga. Och det fick de också äta upp, för aktien är ner under dagen här. På tal om kanelbullar. På tal om kanelbullar. Vad har ni någon reflektion kring MQ och MQs rapport? Ja, de vinstvarnar i augusti. Då borde de ha ganska bra koll på sitt kvartal när man går ut med de siffrorna. Sen blir det betydligt sämre än så. Då blir det naturligtvis en förtroendefråga. Och sen så har man problem med sin e-handel. Och ja, har man det i kombination med att man inte riktigt signalerat att man har kontroll på kvartalet som har varit, så straffas man ju ganska hårt på börsen. Man hade ju, dessutom var ju MQ en ganska bra utdelningsaktie. Så att, de sluppar ju alltså utdelningar. Precis, alltså. Och då biter det ganska hårt i aktiekursen. Så. Mm, och de vill istället lägga pengarna på digitalisering. Ja, vad tycker du om det? Nej, men det är ju helt korrekt. Det är det man måste göra. Men jag tror tyvärr att slaget redan är kört. När du som så att säga, gammal traditionell aktör sitter med ett butiksnät som ändå utgör hjärtat i hela verksamheten, så är det svårt att göra den transformationen när du jobbar mot aktörer som slipper ha det oket. Och det är samma sak som H&M tampas med, som vi ska prata om lite mer senare. Men i grunden så är det rätt kämpigt när man befinner sig felpositionerad i förhållande till var tillväxten sker i marknaden. Och när det gäller just klädhandeln så sker den på nätet, inte i butik. Så det körs för MQ nu då? Nej, det tror jag inte att det är. Men å andra sidan, så det man signalerar är att man inte har varit med på noterna, att man inte har en plan, utan man går ut och vinstvarnar och sen så drar man tillbaka sin utdelning. Man visar att man är lite överrumplad och inte riktigt har koll. Det är väl det som man straffas av då. Nej, jag tycker man kan tänka i såna här typer av investeringar som att de är två komponenter. Den gamla traditionella butiksrörelsen, den kan du betrakta nästan som en obligationsaffär där du beräknar hur stor är sannolikheten att du kommer få de här framtida kupongerna. Sen har du en option i den som är den digitala satsningen, och då får man göra en separat bedömning för det. Skulle man tänka på samma sätt när det gäller H&M, så skulle man säkert kunna komma fram till att värdet skulle faktiskt kunna vara högre, för optionsdelen, den digitala satsningen, har potential att kunna bli väldigt framgångsrik. Den är inte än, men bara obligationen i sig, med de kupongerna som vi kan förvänta oss framöver i form av utdelningar, den motsvarar rätt väl den värdering vi ser i dagsläget, och optionen får man kanske nästan gratis. Ja, och gärna vill man ju också att i de här företagen vill man ju se både så att säga, den fysiska handeln och den här onlinehandeln, att 1 + 1 ska bli mer än 2, så att säga, så att de ska liksom spela ihop på ett bra sätt. Och Günther, du har även H&M i din portfölj. Vi ska visa en bild på din portfölj senare, men ett av innehaven kan vara avslöja H&M. De har fått ett litet lyft på sistone tiden här. Tycker du om H&M? Ja, men i grunden så skulle jag säga att jag älskar bolaget. Sen har ju aktien alltid varit övervärderad. Om vi tittar på den genomsnittliga värderingen, så har den ofta legat mellan 20-25 gånger årsvinsten. Och för ett bolag som då har uppvisat en tillväxt på 10-15% i vinst per aktie, så är inte det fullt motiverat. Utan det har varit en premiumvärdering jämnt och ständigt i H&M. Men då har man kunnat köpa i dipparna och kunna plocka in. Om man kommer ner mot en 15 gånger årsvinsten eller 18 gånger årsvinsten, så har det varit ganska bra tillfällen. Sen så har den här premiumvärderingen successivt försvunnit i takt med att marknaden har varit besviken över att man inte har lyckats transformera affären. Nu får vi se. Nu finns det ju många spekulationer om utköp av bolaget från börsen. Man börjar visa att online-satsningen fungerar lite bättre, så optionen börjar bli lite mer värdefull. Men i grunden så är utmaningarna för bolaget inte lösta. De finns kvar där. Problemen finns kvar, och det återspeglas också i värderingen i dagsläget om vi jämför med hur det såg ut för 5 år sedan, 10 år sedan, 15 år sedan. Du nickar, Niklas. Vill du
Ja, alltså, nej, men vi har pratat jättemycket H&M här väldigt länge naturligtvis då, och man var i ett läge där flertalet investerare i marknaden var kraftigt underviktade och den aktien och många också hade blankat den. Så när det väl kom ett embryo till en vändning i den rapporten som kom här förra veckan var det väl, då är det klart att då är det många som blir nervösa av att vara undervikt eller ha blankat aktien, så att då får du ett, kan man tycka, ett omotiverat stort lyft på den enskilda kvartalsstatistiken, men det var liksom, det rörde om i grytan ganska ordentligt. Sen får man se om den data som kom där, om man kan få en observation till så småningom som går i rätt riktning och att man kan dra ett streck mellan de punkterna i så fall. Så att, men H&M har en lång väg kvar att vandra. Men det fanns så att säga både positivt och negativt i rapporten, och de senaste rapporterna har det faktiskt, om man ska vara ärlig, mest varit negativt i. Så, ja. Och idag är det som sagt kanelbullens dag och vi ska prata mer om bullmarknaden som råder i vår vida värld. Vi kan börja med att Gabriel har hittat en liten graf på... Vi försökte desperat hitta något kanelbullsrelaterat på börsen. Cinnabon går tankarna till USA. Tyvärr inte börsnoterat. Så det bästa vi kunde komma på är den här. Bullmarknad för vete. Vetepriserna har gått väldigt starkt, så kanelbullarna kan bli dyrare. Torr sommar, sämre skörd, priserna upp kanske. Ja. Fantastiskt att du vill säga något. Ja. Vi kanske inte kan krama mer juice ur den här bullen, utan vi går vidare till... Kan vi säga något kort om bankerna som rasade igår och återhämtas idag? Vi gillar ju bankerna generellt sett, tycker att de är attraktivt värderade innan det här raset som var. Inte så att vi tyckte att bankerna var superbilliga, men vi tycker att sektorn som sådan i ett läge med fortsatt stark konjunktur, i ett läge där det känns tydligare att långräntetrenden är upp, och vi ser framför oss också högre volatilitet i finansiella marknader som brukar gynna deras tradingnetto och annat, så tyckte vi att det var liksom en bra risk-reward i bankerna. Men det vi såg igår och som vi har fortsatt se idag är hur känslig marknaden är för avsaknad av information. Man tycker inte om osäkerhet. Alla har ju kunnat se de problemen som Danske Bank befinner sig i. Och så helt plötsligt så blir det här någon sorts risk för smitta. Nu verkar det som att den nyhetsartikel som var ute igår kring de andra nordiska bankerna som har haft verksamhet nere i Baltikum, att det var missförstånd och annat som ligger bakom den här nyhetsartikeln. Men bara det faktum att osäkerheten ökar om man inte är helt säker är ju väldigt kostsam i termer av hur mycket börsvärde som har skapats av här på ett par timmar. Då. Men vi tror att de här aktierna kommer att komma tillbaka. Man kommer att leverera bra rapporter och annat. Men marknaden gillar inte osäkerhet. Har du något? Nej, jag tror inte på bankerna idag. Men vi har olika perspektiv, tror jag. Jag tror att många på marknaden idag tänker 3-6 månader. Jag tänker snarare 3-6 år. Och på 3-6 års perspektiv är då inte jag övertygad om att bankerna kommer vara det bästa att äga. För under den här perioden så kommer vi också att gå in i en djupare sättning i ekonomin. Vi kommer få se en börskrasch under den här perioden. Och då tror jag att bankerna kommer att ta extra mycket stryk när kreditförlusterna börjar skena. Men det är helt olika tidsperspektiv. Jag hinner få sparken långt innan det har gått 5 minuter. Ja, vi ska prata lite mer om när kraschen kommer. Men först, så det har hänt andra saker på marknaden om man tittar på det stora hela. Amerikanska 10-åringen hade sin största dagsuppgång på 2 år. Ja, jag tror att det om man ska liksom läsa av det viktigaste som har skett här egentligen under ganska lång tid, skulle jag säga, är den signifikanta långränteuppgång som man såg i USA igår. För det här är också något som marknaden har väntat väldigt länge på. Att USA, som ligger först i konjunkturcykeln här, att räntemarknaden i USA ska börja prissätta just att konjunktursituationen ser fortsatt okej ut. För räntemarknaden har på något vis viskat i örat på aktiemarknaden att hallå där, ta det försiktigt med värderingarna, ta det försiktigt med konjunkturkänsliga aktier, för vi i räntemarknaden är lite skeptiska. Det var den låga räntenivån har sagt till aktiemarknaden. Nu sticker långräntorna iväg norrut och Fed höjde ju räntan häromveckan och man börjar prissätta fortsatta räntehöjningar. Så det är inte det som kommer att knäcka börsen? Nej, alltså det som brukar knäcka börsen över tiden är... Alltså än så länge så ser vi räntehöjningar från centralbanken och att långräntan nu lyfter och ger plats för de här korträntehöjningarna. Det ser vi som ett efterlängtat kvitto på en stark konjunktur. Sen så småningom, om vi blickar in i 2019, kanske in mot 2020, då kommer vi hamna i ett läge när Fed har höjt färdigt, man slutar höja
och så händer inget mer. Och då vet man, oj, vad är nästa grej då? Ja, då är det en räntesänkning. Och räntesänkningar brukar komma parallellt med att centralbanken hittar något lik i garderoben, typ en lågkonjunktur eller recession till och med. Du har ju med ett par grafer som visar precis det här. Den första är förväntade eller Fed-kurvan helt enkelt. Och den här avkastningskurvan är ju ett annat skräckexempel. Gunther, brukar du kolla på det här? 10-åringen över 3%, vi närmar oss inverterad avkastningskurva. Jo, nej, men det är absolut intressant. För det går ju att tänka aktiemarknad eller kreditmarknad. Och stora flöden kommer att röras däremellan. Och ju högre räntan blir, desto mer attraktivt blir att flytta över pengar till mer säkra investeringar. Så självklart finns det ett samband. Men det där har ju varit lite problematiskt de senaste åren med den närmast nollränta vi har haft även på 10-åringar. Alltså när du inte kan få någon avkastning överhuvudtaget på 10-åriga pengar, ja, då blir ju det en injektion som heter duga till börsen. Och det har ju gjort att vi idag har värderingar som är väldigt ansträngda, kan jag tycka. Men utifrån vad räntemarknaden, kreditmarknaden ger, så är det faktiskt inte det. Då är det till och med attraktivt att fortsätta med aktieutdelningen. Ja, och när vi tittar på P-talen givet vinstprognoserna så tycker vi egentligen att multiplarna och värderingarna ligger ganska okej. Okay. Alltså, vi tycker att, alltså, tittar man på P-talen exempelvis idag jämfört med för 3-4 år sedan, så ligger ett nordiskt P-tal ligger så där 15-16 någonting, trots att aktiekursen har stigit väldigt mycket. Och det har ju varit en vinstdriven börsuppgång, och det är det vi fortsätter att se framför oss också, en vinstdriven kursuppgång, en börsuppgång snarare än att det är en aktiemarknad som ska drivas av högre multiplar då. Så i det perspektivet så tycker jag att ibland kan man bli bländad av att aktiekurser stiger. Man kan ju titta enskilda aktier och tycka att oj vad kursen har dragit iväg, men det kan ju faktiskt vara så att vinsterna eller vinstförväntningarna har ökat en massa, så att trots att aktiekursen stiger så kan ju P/E-talet vara lägre, va? Så att... Och något som driver Europa, det är faktiskt USA, och där ska vi också sitta på en graf. Det ligger före i alla fall om vi tittar på den här veckans PMI-statistik, ja, som heter ISM. Ja, men precis, för att då har ju konjunkturen. Ja, nej, men tittar man de sista två veckorna så har det varit som alltid lite blandad statistik, men sentimentet i marknaden har känts lite mer så här konjunkturnervös, och det jag vill egentligen visa med den här bilden är att tittar man på USA som ligger före Europa i konjunkturcykeln, så fortsätter då ledande indikatorer i allmänhet att peka på en stark konjunktur då. Tittar man på den här IFO-barometern som är med på bilden som visar så att säga momentum i den tyska ekonomin, så ja, USA leder Europa, kärneuropa utvecklas fortfarande väldigt starkt, men sen har vi under de sista veckorna fokuserat till exempel en del på Italien där det ser allmänt stökigt ut. Men ur något sånt här aktiemarknad och bolagens intjäningsperspektiv så är det så mycket viktigare att de stora ekonomierna där du har den stora efterfrågan för bolagens varor och tjänster att tuffa det på bra där, då har du bra intjäning, och då tycker vi ur ett börsperspektiv att det är ganska positivt med de här små orosmolnen som ser till att det blir lite billigare. Ja, att man håller värderingen i schack, att det inte blir alls så blå himmel. Gå vidare och kolla på din portfölj och ha det här i åtanke, för Niklas verkar ju tycka att det finns ganska mycket sprutt kvar i konjunkturen. Om jag tolkar dig rätt så har du klivit ur lite grann med de mest cykliska konjunkturkänsliga bolagen och sektorerna? Ja, i alla fall på börsen. Sen har jag gett mig in i konjunkturkänsliga bolag utanför börsen. Men då får du köpa till en helt annan värdering. Då pratar man snarare 4 gånger årsvinsten. Å andra sidan så skapar du inlåsningar som gör att jag måste stå beredd att äga de privata innehaven i 10, 15, 20 års tid innan jag hittar en potentiell köpare. Men tittar man på portföljen som det ser ut i dagsläget, Irisity är största innehavet, och det är till följd av en makalös kursuppgång under det senaste året. De utgjorde inte en sån här stor andel tidigare, och det här går egentligen emot mina principer. Så är det bara sälja av nu då? Nej, det ska jag inte göra, för att jag tycker att bolaget befinner sig i så spännande skede. Man håller på med intelligent kameraövervakning, försöker få våra övervakningskameror att med hjälp av AI kunna tolka information så att vi kan slippa ha så mycket ronderande väktare som vi har i dagsläget. Genom att lägga in funktionalitet där du kan identifiera oönskad mänsklig aktivitet eller oönskade beteenden, och det är faktiskt en algoritm bättre på att avläsa än en människa som sitter bakom 10 olika skärmar och försöker bevaka. Så att det här tror jag är en teknik som kommer att stå inför ett stort genombrott de kommande åren. Sen är frågan, är Irisity det här bolaget som kommer att ta den marknaden? Det finns bolag i Silicon Valley som har kommit rätt så långt också. Men just nu så har man
fantastiskt många testorder ute. Vi kan nog räkna om till 6 eller 7 stycken testorder ute. Där bara en av de här testorderna skulle kunna motivera hela bolagets värde idag. Om man skulle kunna få igenom dem och bli en fullskalig leverantör till de bolagen som man pratar med. Mm. Så att, jag vill nog se vad det här barkar. Jag vill se utvärderingarna av de här 6-7 testorderna. Och jag tror att vi får hit i mer än ett fall, snarare 2-3 fall av dem. Och du redovisar din portfölj öppet. Mm. Och när du gick in i det här bolaget så rusade det ganska många procent, 30-40% bara på några dagar. 55. Varför är det problematiskt att håsa sina egna innehav, om man säger så? Eller kanske inte håsa, men många tar rygg på dig. Jo, och det blir ju så. Nu har jag 60 000 människor som följer min portfölj. Och det är klart att när jag gör en affär och det kommer en pushnotis på mobilen och jag köpt aktier i ett litet bolag, det räcker med att det bara är en promille av dem som bestämmer sig för att nu ska jag ta rygg och jag ska göra det rejält, för det här tåget vill jag inte missa. Och då kommer det få en kursdrivande effekt. Så att jag måste ju tänka med stor försiktighet när man ger sig in i små bolag. Det här är det minsta bolaget på börsen som jag hittills har bidragit och tagit position i. Nu har jag köpt väldigt mycket, 1,4% av bolaget. Så att nu är det så pass betydande för mig. Borde alla vara transparenta eller borde man inte vara transparent? Jag tror att det hade varit bra. Tänk dig om du kunde logga in och se varje ekonomisk rådgivares egen portfölj. Jag tror att det är många som hade blivit av med jobbet. Inte Niklas. Nej. Det, där går det strålande. Sen hade det funnits en pedagogisk utmaning att förklara om man då har en livssituation som gör att man tvingas ta väldigt låg risk. Och så sitter man och försöker rådge en person som har väldigt mycket kapital över som vill ta väldigt mycket risk. Ja, då kommer det vara väldigt konstigt om de tittar på din portfölj och säger att du har fått en avkastning på 1,8% i snitt de senaste 5 åren. Du kanske tycker att det är jättebra som ekonomisk rådgivare för i förhållande till den risk du har tagit. Så att det blir en pedagogisk utmaning att förklara. Men jag tror att vi kan inte må sämre av mer transparens. Det tror jag inte. Det får bli en avslutande reflektion. Ut ur cykliskt riskabelt om du inte tror på temat. Och du säger tvärtom. Tillbaka in i verkstaden och banken. Vi måste sätta stopp där. Dags att ta en bulle. Härligt. Mm. Ja.